Hej! Max från Hotgården här. Ofta kan det uppstå problem när man väljer att applicera transfertryck i närheten av en dragkedja. Men när man applicerar transfertryck så är det extremt viktigt att hela ytan som berörs av värmejärnet är totalt slät. Eftersom en dragkedja är något upphöjd, som ni ser på den här byxan, så kan det skapa en ojämn tryckyta. Applicerar man transfertryck med en ojämn tryckyta så kan det ge ett dåligt resultat och transfern kan till och med lossna efter tvätt. Så nu tänkte jag gå igenom hur du gör för att lyckas med applicering i närheten av en dragkedja. Det första du behöver göra är att du kontrollerar din transferpress för att se att du har rätt inställningar utifrån val av produkt. Vi rekommenderar att ha 160 grader på stark och 130 grader på flex. Har man en lite mindre underplatta som jag har här så ser man till att ha mellan 2 till 4 bar i tryck. Har man istället en lite större som är på den här sidan, då är rekommenderat tryck 4 till 7 bar. Det första du behöver för att lyckas med en applicering i närheten av en dragkedja, det är ju ett par byxor som vi har i detta fallet till exempel. Här har vi en dragkedja och vi tänker att vi ska applicera en transfer här på. Ska vi applicera en transfer där på, då kommer vi behöva en transfer i lämplig storlek. Och vi kommer även behöva en gummiplatta. De här gummiplattorna är väldigt bra att använda sig av när man ska applicera transfer i närheten av en dragkedja, på en ficka eller i närheten av sömmar. De här säljer vi i vår webbshop och de finns i flera olika storlekar. Skulle man behöva en annan storlek än de som finns i webbshoppen så köper man önskad gummiplatta och så skär man till den själv i efterhand. Som jag sa innan så har vi ett lägre tryck eftersom vi har en lite mindre underplatta. Men eftersom vi ska höja upp ytan som värmejärnet går ner på med hjälp av en sån här mindre gummiplatta så kan det vara bra att sänka trycket ytterligare. Så därför sänker jag trycket från cirka 2 bar till ungefär 1 bar. Nästa steg i den här processen är att vi ska ta den här fickan, vi öppnar upp dragkedjan och vi ska placera den här gummiplattan inuti fickan. Det är extremt viktigt att hela ytan som berörs av värmejärnet ska vara helt slät och fri från sömmar och dragkedjor och andra möjliga upphöjningar. Skulle man applicera trycket med ojämn tryckyta så kan det ge ett väldigt dåligt resultat och transfern kan till och med lossna efter tvätt. Så då kontrollerar vi att där vi la i gummiplattan att det är en slät yta. Sedan lägger vi på här på underplattan. Och där ska vi förvärma plagget också. Och förvärmning, det gör vi för att stabilisera tyget och skapa bästa möjliga förutsättningar inför tryck. Och förvärmningen gör vi genom att trycka ner värmejärnet direkt på plagget i cirka 8-10 sekunder. Efter vi har förvärmt plagget så tar vi våran transfer som vi vill applicera. Placera den på valfritt ställe. När vi ser att transfern ligger rakt och vi är nöjda med placeringen så ska vi påbörja påvärmningen. Och för att påbörja påvärmningen så trycker vi helt enkelt ner båda knapparna på transferpressen och sätter igång. När värmejärnet går upp helt av sig självt så är appliceringen helt klar. Ibland kan det hända att plastbäraren fastnar i värmejärnet och följer med upp, men det gör absolut ingenting. Resultatet kommer att bli detsamma. Och vi har nu applicerat en transfer i närheten av en dragkedja. Då saknas det bara att ta ut den här och se resultatet.